Tjena, jaha. Då är det lördag. Vad innebär det? Jo, ödehusjakt. Som vanligt är det 28 grader varmt och solsken. Så det är rätt varmt. Och idag så är det de platserna jag ska besöka. Det ligger ganska långt ifrån körbara vägar. Så det blir många kilometer vandring idag. Så vi hoppas att vi hittar på någonting. Så häng med, så kikar vi. Kom fram då. Ser ingen lovande ute här. Det här trädet som ligger här. Ligger över huset som ligger här. Det är ingen. Vi går och kikar. Tada! Det är spännande att se vad det här är för någonting. Nummer ett. Det är ju att ta sig dit. Det ser inte så dåligt ut. Men ja, jag vet inte. Jag vet inte om jag måste stänga av när jag försöker ta mig dit. Det är grymt mycket sly här. Eller man ska gå runt. Nej, jag stänger av så länge. Alltså det här är det värsta jag varit med om. Jag lär kolla efter fästingar sen när jag kör här. Ja, kolla. Ta-da! Hallå? Kolla in läget alltså. Jag har gamla små skor. Nej, vad söta. Vad här då? Tidning. Tids för drift. Oj, här inne var det främt. Det syns att det är på väg och göra sitt. Kolla där. Vilken kamin. Jag sitter här då. Ella. Kylskåp. Det är ganska tomt här inne. Jag ska för i. Oj. Tidningar på väggen där. Jag ser inga årtal på dem. Är det här vinden här? Batterier. Bitons bjälsäng. Jag
Han låg så här, sappan. 1940. Får se om jag kan gå upp här. Det är alltid lite läskigt att gå upp på sådana ställen. Kolla vilken häftig. Det där ser ganska nytt ut. Kolla vilken häftig murstock. Den liksom är skruvad. Här ligger en gammal säng. Lite bråte. Ett rum till. Här ligger en platt säng. Jag ser att det är nya brädor där. Fönstret är ganska nytt. Och en platt säng. Det här är lite coolt. Så ska vi försöka ta oss ner och kolla trappen. Ja, jag tror vi går ner här då. Se, är inte det lättaste? Här har de också murar. Som trappsteg här, precis som i förra huset. Jag var till. Inge. 1940, det låg en uppslagen tidning. Så det. Kolla riktigt noga vad det står. Ring, kamrater. 6 punkter, svenska ringen. Svenska ringen. Här ligger också. Här ligger också skor. Gamla grejer där. Jag bara kastar in grejerna där. Mm. Här också. Häftigt. Det är fan ett batteri det där. Mm. Taket är häftigt. Kolla. Det såg inte ut att vara så förstört på uppe för taket. Så det kanske har klarat sig. Här då. Lite mysig. Mysig stuga. Så är frågan om 1940 stod det på den. Om du varit här senare och fixat taket där uppe. Här då. En potatissäck. Nej, det var väl inte så jätte sådär, men vad var det där då? Det här var någon utsmyckning. Och sådana här små skorna. Små söta skor. Mm. Någon som samlar på pinnar. Någon som har ritat. Nu är det ett barn här inne. Om det finns någon här, kan du göra något ljud här inne? Jag vet inte om det där hördes, men det lät som. Jag ska lyssna.
Mm. Ja. Jaha, då har vi varit här inne i huset då. Inte så mycket saker, men väldigt fint. Nu hade jag bytt några brädor uppe på vinden och sådär. Och den här eldstaden är ju jäkligt tjusig alltså. Och det är ju, ja, det är förstört. Kraschade fönster och sådär. Men ja, de här är rätt coola också. Så. Ja. Ja, men då. Då så tackar vi huset för att jag fick komma in och titta. Så stänger jag den här dörren, för den var uppe när jag kom. Ja. Det är inte så mycket. Ja. Det är jäkligt svårt att flytta här. Där. Den här var lite cool. Kan man hänga kläder på. Ni ser ju här stuprör och grejer. Det, alltså det ser ju nytt ut. Och plåttak. Men trädet ligger ju på taket. Vad står det där? Huset. Det kan ju tyvärr inte visa så mycket mer. Alltså det är så mycket vegetation. Titta där. Ser ni vad jag ser? Bakom. Ser ni det? Ett fönster ser jag där. Det var som fan. Dit måste du gå och kolla. Fan är det där då? Det är så varmt. Så ja, jag ska försöka ta mig dit. Som ni ser. Det är ju igenvuxet. Det kommer ta en timme att komma dit. Men jag gör ett försök. Så, nu har vi tagit en bit. Jag har tagit en kvart. Nu ser man bättre ut av det här huset där. Kolla där borta. Dit ska vi. För det är den ska gå. Nu är vi mitt ute i skogen ingenstans. Jag tror jag ser en väg här. Vi går där. Så får vi se. Jag vänder på kameran. Ja, här var det lite mer öppet. Vi får se här vi hamnar. Det här är ju fel väder också. Jättemånga plusgrader och grejer. Ja, det är bara en lada. Men det tillhör väl huset. Ska jag tro. Oj. Ja, här kommer jag. Det är någonting som har gått här. Så är. Coolt. Se. Där står skolbänkar. Där står en gammal spark. Vad är det här? Vattenpumpar och slag. Baksäte. Nej, det är en soffa. Och längst bort där står en skrivbord. En massa rep. Övervåning här också. Jag måste kolla sen. Kolla vad rep. Vad allting är för någonting. Jesus alltså. Vi ser om jag kan gå. Han låg den gammal instrumentering eller någonting. Jag vet inte om någon som vet vad det är. Uppstarta alltid med ettans växel. Temperaturen får ej överstiga 85 grader.
Det luktar ju någonting här inne. Luktar. Det är några repet som luktar. Det ligger en bladfjärde. Hallå? Oj, oj, oj. Det är kylskåp. Massa soffor. Marknadsbladet. Det har varit ett stall här, eller lagor, ser du? Det är spiltor här, eller plats för djuren. Där borta är det hundsnät. Sen tar jag mig upp då. Så är det ingen trappa. Och här då. Om du ser. Varje spel. Där inne ligger däck och kartonger. Jag skulle vilja komma upp här uppe. Alltså. Kolla, häftigt. Tänk att folk bara lämnar sånt här och låter det förfalla. Det här är ju hur jävla fint som helst. Massa skyltar och grejer där, handskrivna. Det står någonting. Vi ska se om jag kan komma upp här. Jag stänger av. Jag tog mig upp. Det var en liten akrobatisk övning, men jag lyckades. Jag hoppas att golvet håller här nu. Jag vänder på kameran igen. Vi ser ju. Grejer. Jag har handskrivna lapparna. Potatis. Här ser ni liksom hur mycket grejer det är. Och hur stort det är. Där är det en björke där som har gått sönder. Så här kommer det snart rasa det här då. Vad har vi här då? Däck och kartonger. Samma sak här. Det är bara uppkastat. Ja, färsk potatis. Han har fan haft en potatisodling här. Har han. Han ligger en gammal matta också. Och en dörrsida till en. Ja. Alltså jag som håller på med Saab och grejer. Jag tror att det är till en Saab. Se vad grejer. Jäklar namma. Coolt. Ja, nu ska jag ta mig ner. Jaha, jag har kommit utifrån buskaget, huset där borta. Då ska vi gå ditåt, tillbaka till bilen. 45 minuter. Och jag tror inte ni vill gå med mig i 45 minuter, så jag stänger av här. Och sen hoppas jag att ni prenumererar på min kanal. Tack så mycket.